Hej, välkomna hit. Om ni inte har varit här tidigare. Det här är en planeringsvideo för januari månad. Decembervideon kom aldrig upp. Men så kan det bli när livet kommer emellan. Då kör vi igång. Den vänstra sidan här fick bli en startsida för det nya året 2020. Jag har inget direkt tema för januari utan jag tog alla mina washi-tapes och bläddrade igenom dem för att hitta någon som jag tyckte kunde passa i januari. Och då valde jag en med diamanter och den hade lite blandade färger, men jag valde ut 2 färger som jag kunde hitta. Lila och orange, så det är mina basfärger. Jag lägger även ut mina sidor på min Instagram, mariavrede_budgettime. Det finns länk till den både nedanför videon här men också i början och slutet av videon. Så där kan ni se lite olika sidor som jag tar kort på och lägger ut. Den här guldiga pennan är en Artline Decorite Brush Pen i Metallic Gold. För att göra uppslagen lite roligare så har jag använt mig av sidor ifrån en trasig gammal bok som jag hittade.
Min månadsöversikt ser nog ut som den brukar göra. Det är 6x6 rutor tror jag. Och jag tycker den funkar väldigt bra för mig. Jag får plats med så mycket som jag vill ha plats med. Och sen så vet jag att allt det här pyntet som jag håller på med, det är ju ingenting som man måste göra. Det är bara att jag tycker det är så himla kul att göra, så det är därför jag gör det. Sen om man känner för att bara skriva, precis som den ursprungliga bullet journal-metoden är, ja då gör man det. Så att det är upp till var och en, man får göra som man vill. Här ser ni en av mina basfärger då som jag valde. Och det här är en Crayola Supertip Marker i färgen lavendel tror jag det var. Och de här pennorna är lite nya för mig. Jag köpte dem i Chicago när jag var där för några veckor sedan. Det är väldigt många som använder just sådana här pennor har jag sett i andra videos. Så jag ville testa hur de var och de är riktigt sköna att använda. Och sen var de ju väldigt billiga att köpa. I alla fall i Chicago. Minidagbok kan man säga. Här skriver jag en rad varje dag. Och jag tror jag har haft med den här varje månad hur länge som helst. Men det är jättekul att gå tillbaka och läsa vad man gjorde om dagarna. Mina vanor brukar jag registrera på lite olika sätt. Men nu de senaste månaderna så har jag använt ett cirkelklistermärke. Det är riktigt smidigt och tycker det ser lite coolt ut när den är ifylld i slutet på månaden. Och de här kommer ifrån planeringsboxen. Det är en månadsbox som man kan prenumerera på. Så man får en ny varje månad med lite någon washi tape och någon penna och sen några klistermärken.
ungefär samma vanor varje månad. Men den här månaden så la jag nog till konditionsträning tror jag. För det tänkte jag se hur det går med den. Mitt humör trackar jag i diamant den här månaden. Eftersom det var diamant på Washin så tänkte jag att då kan jag väl ta det som humörtema den här månaden. Det här funkar ju som så att det kommer ju bli massa olika fält som man då fyller i varje dag utifrån hur humöret är. Och ni kommer få se så småningom vad jag har valt för olika kategorier eller vad man nu ska kalla det för. Kategorierna är okej, glad, effektiv, trött, ledsen och arg. Och färgerna som jag har då på de olika kategorierna har jag plockat upp ifrån washi-tejpen. Eftersom det är 32 olika fält så var jag tvungen att guldfärga ett av fälten. Så det är därför det blir en i guld här mitt i. Mina mål för 2020 tänker jag skriva in här. Jag har delat in det i 4 olika kategorier. Personliga mål, jobbrelaterade mål, hälsomål och träningsmål. Sen får vi se vad jag ska skriva, för det har jag inte riktigt bestämt än. Så att det måste jag fundera på lite först. Uppslaget gjorde jag första gången i december och det var riktigt sporrande. Det här kommer ifrån Hanna Staffrén, inspiration från henne. Vänstra sidan, där så skriver jag in månadens olika mål. Och jag färglägger då en liten bit som ni ser här varje gång jag har gjort någonting.
Jag kommer snart få se vad det är jag ska göra. Och sen på högra sidan så kommer det att bli ett bingo, så kallat motivationsbingo. Som då är knutet till de här målen som jag har på vänstra sidan. Så när jag har uppnått till exempel en rad, då får jag ett pris. Och prisen, de bestämmer jag själv då innan. Men det kan vara så här pris så här som att jag får köpa någon speciell bok som jag har längtat efter att köpa. Eller att jag ska hitta på någonting med familjen som jag inte har gjort på länge. Till exempel gå på bio eller något sånt. Då var det dags för sista uppslaget för den här planeringen, och det är för vecka 1. Och vecka 1 är ju då onsdag till söndag.
Nu ska ni få se hur sidorna blev. En så kallad flip through ska ni få gå igenom här nu. Tack för att ni hittade hit och jag hoppas att ni kanske hittar tillbaka någon annan gång. Om ni prenumererar så är det ju lättare att hitta tillbaka, så att jag skulle bli jätteglad om ni gjorde det. Och klicka gärna på tumme upp på videon. Annars har jag inte så mycket mer att säga den här gången. Kommentera gärna om ni har någonting att berätta för mig eller någon fråga eller någonting. Jag svarar alltid. Ha det så bra. Hej då!